noch habe ich ihn dann. Ja. Oh, die Mandel war es auch. Ich habe doch die Tür auch kurz auf den Knopf gesetzt. Und jetzt ist es auch. Oh, das ist Är det någon sån vårkandidat så är det som regel i goda där, ja. Som är också. Ah, vad gott.
Det är inte det. Det är inte det. Det är inte det. Det är inte det. Och du bara huskar på att inte redigera någon ljud, vet du, på de filmerna lägger ut. Det är inget. Uff, vad fan. Man ska pussas och man ska kramas. Ja. Se på den där hon döter på sin junior, vet du. Åh. Ja, sätt du på plats. Åh, nej, sån en aggressiv hund. Vi aldrig har haft fort vi inte ska sälja. Åh, så sjämt den. Åh, så sjämt alltså. Jag såg ut den där mamman. Gör det, ja. Du vet, det går fort nå, for liksom, det er ikke lenge, lang tid det tar før vi har tømt. Nei, det er ikke det. Så det er jo også litt godt for henne. Ja da. Og hun finner seg ikke i at vi skal koses ut i lønna. Nei. Det er... Sånn. Ja. Åh, det var så sant, det blir så! Ja. Vekse, kom her. Vekse. Se her, vekse. Hjelp, sånn. Åh, krøst! Du så det, Vicky. Ja. Æsj!